Ingen tid for lupen. Nei, nå kommer jeg igjen. Gustav, du får försöka slita dig nu, Gustav. Vi måste ge oss iväg nu, Anna. Gustav, jag ska räkna dagarna och vänta på dig. Gustav! Skriv ett brev, Gustav! Var rädd om dig på möte! Og nå er brevet til meg. Nei, enn til meg. Min gamle mor er død. Jeg får lov å ta meg hjem til begravning. 70, 70, 75 og 80. Vær så god. Vær så god. Så ja. Neste. Hva er det her for noen ting nå da? Skynda på, sa jeg. Så du til henne nå? Jeg så den ikke, men... Men? Stå opp! Vadå, men? Klem frem et... Anfall! Om flere stykker så hørte jeg at hun går til sammen med kjøkverdens Edvard nå igjen. Hun har gått med seg ny og sånn. Den där inga rasken är här och låna dragare. Han sa jag ska harva. Knäckten får ta nära. Men han ska vara tillbaka mina. Hör ikväll. Harva. Ja, så. Det ska bli vårbruk nu då. Vore inte lika bra att så igen hela torpen med Timotej och Klöver. Så slapp han ju där och leka bonde. Soldaten får väl akta så han inte får blåsa i händerna.
I övermorgon går jag runt och hämtar lönesedeln. Rotemästaren kan hälsa de andra rotebönderna det. Står ett hus och lånar med dragare. Ja, det är det, ja. Stäckta och labönder har fått för sina synders skull. Hästar sa de låna och utsäde sa de av. Ja, det är ju inte fint. Alldeles för länge, det är fler som tycker. På söndag kväll så blir rotemöte. Jag får vara beredd på att Elias och hans pojkar kommer att andra ett och annat. Det är jag, Rasken. Jag vill tala med dig. Det är viktigt. Ida, är du där? Kan du inte komma till fönstret, Ida? Vad vill du? Knäckta slåse? Jag skulle språka med Ida lite bara. Jag tror du på... Så länge ni var på rotemöte ikväll. Far blir dålig. Så det blir inget om med det. Alltså. Du ränner ett rida. Men hon sover i vindskammaren nu. Så där knackar allt på fel ruta. Men jag slår inte in fönster som du gör. Slår in fönster? Bevisar det du? Det är jag inte tvungen till. För jag vet att det var du som ofredade mig i stuan i fjol somras. Nu vill du bryta dig in hos Ida, va? Då hade jag väl inte knackat först. Nu slår vi inte käft. Nu slår vi till. Men kom dit för att få stryk. Länge skulle han haft det.